شوف هي رترتي آت فرقين كلاس لون سمايلي تريد تو عدار تو لبل سرم ln of x سلتر ارم ln of x يودو كان من يورا ده يودو كان من يورا سيكرت ده فين سلوك سمسير سهرية تربي تو ln ln of x ناي فلوت ده بفين يو ده فين سلوك سم ده دار من انسا فرشت ان لوغ den här kan jag göra först. Så har jag ln av x upphöjt till 2 minus ln av x. Så har vi ln av x upphöjt till 2 dividerat med x. Så vill vi ln av x. Det finns ett annat sätt att göra. Ni kan faktorisera den. Så har vi ln av x. Nej, det var inte 2 som är faktor. Okej, ln av x som är faktor. Så har vi 2, så tar jag med 1. Det finns 1 multiplicerat med någonting där. Alltså 2 multiplicerat med. Så har vi ln som är faktor. Så ser ni att det här är ln av x. Det här blir 1. Det är något sätt. Jag tror det är enklare den där. B. Så ln av x upphöjt till 3. Så tar jag med ln av x. Vi kan göra exakt samma som jag har gjort här. Ln av x upphöjt till 3 dividerat med x. Så får ni ln av x upphöjt till 2. Eller 2 ln av x. Det vet inte jag vad säger er en bok. Eller kan man faktorisera med ln av x. Så får vi ln av x. Nej. Förlåt. Det är jag igen som lite förhastad. Den här kan jag ta ner. Nu kan jag 3 ln av x och 3 ln av x. Så har jag ln av x som är min gemensam faktor. Så har jag 3 så 3 med 1. Så har jag ln av x multiplicerar med 2. Det är samma sak som 2 ln av x som är samma sak som ln av x upphöjt till 2. Jag vet inte vad säger de. Vi får väl titta. Ln av x, 2 ln av x. Yes. Så den här har de använt. Den här har de använt i er bok. Så.